Hej, de flesta människor i världen idag vet inte och ser inte vad som händer. Bibeln är väldigt tydlig att man behöver en helig andes hjälp för att se och förstå vad som sker. Och idag vill jag förklara varför kristna kan vara så trygga och hur vi kan ha hopp, framtidstro och ha glädje mitt i det kaos som råder i världen idag. För det råder kaos och det är en tuff tid. Men det finns hopp. Så vi lever i den mest spännande tiden i den kristna kyrkans historia. Och precis det Jesus sa skulle hända håller på att hända mitt framför våra ögon. Han sa gå ut och göra alla folk till lärjungar till exempel. Och det var inte en from önskan han gav utan det är universums herre som säger det. Gå ut och göra alla folk till lärjungar och jag ska vara med er. Och det står skrivet, säger han i Lukas, att evangelium ska nås till alla folk eller predikas för alla folk. Och sagt, det sker. Förra veckan så pratade vi lite grann om hur människor inte såg när Jesus föddes. Gud hade förutsagt tiden och hur det skulle gå till och var Jesus skulle födas. Men när han föddes är det ingen av de stora och mäktiga som förstår det. Kejsaren i Rom visste inte, Herodes som var kung i Judea visste inte. Och landshövdingen i Syrien visste inga begrepp. Det var bara några få som lyssnade till Gud. Och de såg och de visste. Och precis så är det idag. Jag kommer ihåg på 70-talet. Länge sedan nu. Då började folk att be för det man kallade för det 20-40-fönstret. Det var den delen mellan norra och södra halvklotet. Som väldigt få missionärer fanns på och där de flesta människor på jorden befann sig. Och det är väldigt intressant att titta på det som faktiskt skedde vid den tiden. För att parallellt med att Gud reste upp de här personerna att be så börjar en stor väckelse. Det här är 70-talet någonting. Kina, Iran, Nordafrika, hela den här delen av världen som vi fortfarande tror är onådd. Där pågår de största väckelserna, största rörelsen till tro på Jesus Kristus. Några förstod och några såg. Och till denna dag är det så att majoriteten av världens befolkning inte fattar vad det som händer. Men det här är det största som har hänt i mänsklighetens historia efter Jesu död och uppståndelse. Och varför säger jag det här? Jo, för att Paulus påminner oss om det här. Att om vi har den helige ande som lever i oss och hjälper oss att se och förstå. Då har vi hopp i världen. Att Gud har förberett någonting för oss och vi vet att det är sant. Och i den här tuffa tiden av för många ensamhet och osäkerhet och rädsla. Så vet vi att Gud har fullständig kontroll. Jag kan inte se hur det här kan bli någonting som fungerar, att det kan bli någonting bra av det här. Och vi kan uppleva att vår situation är omöjlig. Ja, men så är det ju. Som sagt, så var det för Josef och Maria när de flydde till Egypten. Men Jesus, hur kan någonting bra komma om det här? Det är kallt och det är besvärligt och ensamt, osäkert. Vad blir det av det här? Eller lärjungarna innan uppståndelsen. Jag vill uppmuntra dig väldigt starkt. Alltså din tro bygger inte bara på ett osäkert försanthållande. Jag tror trots att det inte finns någon grund för min tro. För jag vill tro. Det är bra. Men om de som tror på Jesus, de tror på Jesus. Oberoende av om de har grund för det eller inte. Det är ju sant. Det är precis som om jag tar en Alvedon, det gör ont i huvudet. Jag vet inte riktigt hur det fungerar, men om jag tar den så blir jag bra. Alltså, ja, det är en dålig bild på ett sätt, men så är det.
med tron på Jesus. Man behöver inte begripa allt. Men om man förstår det här, då är det en väldigt bra grund att leva på. Det Gud har sagt, det har han alltid gjort. Han har alltid förverkligat det. Och även när det är tufft. Så därför behöver vi, när det är tuffa tider, komma ihåg det här. Han är god, men hans nåd varar i evighet. Ha det bra. Hej då.